Ett väldigt bra sätt man kan använda sig av en spel för att öka stressfaktorn ett snäpp eller tre är ju såklart att man behöver göra saker och ting på tid. Jag har gjort ett litet spel här. Det kanske känns bekant. Man svävar över en yta med en boll på det här sättet. Det jag vill ha i det här spelet är en countdown-timer här uppe som visar hur många sekunder jag har kvar till att klara någonting. Jag tänkte vi skulle ta och göra en sån här countdown-timer. Så om vi börjar med att tänka oss att jag vill ha en text här uppe som ska visa det där. Create UI och textelement. Istället för att ange namnet Canvas så kan vi döpa om det där till UI istället, User Interface. Och den här texten som jag vill ha, det är en timer-text kallar vi den där. Det blir lite lättare att hålla ordning på saker och ting om vi vet vad de heter. Ankarpunkten för den här, låt oss dra till med där uppe. Och sen vill jag placera den här lite bättre. Vi kan ta och skriva in texten countdown när vi ändå är igång förresten. Lite större text som vi säger kan vara gul. För att hugga till med någonting. Jag har min textlåda här. Jag trycker på den och markerar med F för att zooma in i den så ser jag var textlådan är. Jag ser ingen text nu, men det är för att lådan är för liten. Så vi tar och trycker på den där och drar upp storleken på lådan en aning. Där ser vi texten och så kan vi ta och använda våra vanliga verktyg igen för att flytta den där texten till en plats där vi kan se den. Exempelvis där. Det behöver inte vara någon millimeterprecision, därför att det är ju inte det här som vi ska gå igenom. Vi ska göra en timer. Det var det som var poängen idag. På det här textelementet så tänker jag mig att jag vill skapa en timer. Och timern är ju en komponent. Jag skriver texten timer, vilket gör att jag får ett nytt skript som jag klickar create and add på, som ligger alldeles utanför skärmen för er här. Jag har fått ett skript som heter timer och i detta skript ska vi nu göra lite saker. Vi hoppar till skripteditorn och kikar på vad vi har fått här. Lite allt möjligt. Vi tar och suddar bort det där så vi börjar från ny kula. Jag vill i den här filen kunna prata med den här textkomponenten som jag gjorde. Jag vill uppdatera texten som finns i den här och jag råkar veta att i UnityEngine.ui så finns komponenterna som har med sånt att göra. UnityEngine.ui ger mig kommunikationsvägen så att säga till att kunna använda mig av de här textkomponenterna till exempel som vi har dragit in i spelet nu. Jag behöver som sagt kunna prata med den här textrutan. Jag vill via programkoden prata med den här countdown-timern och uppdatera värdet i den. Så det jag behöver är en referens till den. Vi kallar den i koden för the timer. Vi kan väl spara det där och hoppa till Unity. Jag ser nu i mitt skript att vi har fått där. Vi har fått en referens till the timer. För att kunna koppla ihop timern på skärmen med timern i skriptet så att säga, så drar vi elementet till skriptet och släpper. Och då har vi då kopplat ihop de där två. Vi hoppar tillbaka till skriptet, för nu ska vi skriva lite mer saker. Okej, vi vill göra en timer. Vad behöver vi för att kunna hålla koll på en timer? Vi behöver veta hur mycket tid som man först och främst ska få, någon total tid som man ska få på sig som spelare. Och vi behöver veta vad timern är på just nu så att säga. Vi tar och deklarerar de där två. Total time kan vara tiden som man totalt har på sig. Och sen så behöver vi även
kunna spara undan current timer value, det vill säga vilket värde som våran timer är på nu. Vi tänker oss att vi börjar på kanske 10 sekunder och sen så räknar vi ner 9, 8, 7 och så vidare. Så, nu har vi de grejerna som vi behöver. Vi startar igång det här genom att använda oss av funktionen som heter just start. I startfunktionen, där vill vi initiera våran totaltid. Så vi säger total time är 10. Låt oss säga att det är 10 sekunder man har på sig för att göra det här. Det jag vill ska hända är att jag vill ha någon slags funktion här nere. Låt oss säga att den här funktionen ska heta exempelvis countdown. Och jag tänker mig att när vi kör den här funktionen countdown så ska den här funktionen se till att, ska jag trycka på rätt knappar också. När jag kör den här funktionen så vill jag på något sätt ha en loop i den här. Och den här loopen ska en gång i sekunden räkna ner. Jag tänker mig att jag har någon loop i det här. Och den här loopen ska då kolla vad timern är på för tillfället. Så länge current timer value är större än eller lika med 0 så ska man då fortsätta och göra något i den här loopen. Och det man ska göra är ju på något sätt vänta en sekund. Det är det där jag vill åstadkomma på något sätt och jag tänkte att vi ska ta och fixa i ordning det där nu. Jag vill då anropa den här countdown-funktionen och det gör vi på ett litet speciellt sätt. Jag tar och skriver lite. Så, jag tänker mig som så här att det finns någonting som heter, jag tar och skriver lite till så jag blir av med de här fula sakerna här. Så. Okej, vad händer här då? I startfunktionen så skapar jag mig en total tid på 10. Det är 10 sekunder som det här utgår ifrån. Därefter så gör jag ett anrop till en funktion som heter countdown. Start coroutine är en liten speciell funktion som man kan använda för att anropa någon annan funktion med. Och det som händer här är att den här funktionen countdown, den exekverar så att säga bredvid vårt vanliga spel. Vårt vanliga spel, det tutar på och lever och håller på och plockar upp bollar eller vad det kan vara. Bredvid så att säga det här spelet så har vi ytterligare en liten rutin som körs och den kallar vi för countdown. Start coroutine ser till att dra igång en ytterligare tråd om vi ska använda ett sådant språk i programmet. Och de här två lever lite separat ifrån varandra. Den ena stör inte den andra så att säga. Så det jag gör är att jag startar den här rutinen som jag kallar för countdown. Och vi har redan skrivit lite i den här countdown-rutinen så vi vet ungefär vad det är vi är ute efter. Vi vill räkna ner en tid, current timer value, den vill vi räkna ner. Och för vi kan börja och räkna ner den så får vi väl säga vad den är när vi börjar. Så vi säger att tiden som den här current timer value har när vi börjar är total time. Så vi börjar på 10. Och så länge vi har ett värde i den här timern som är större än 0 så kommer vi att fortsätta. Vad vi vill då göra i den här funktionen? Ja, vi vill ju uppdatera våran klocka. Så vi säger thetimer.text är lika med och vi kan väl skriva texten. Countdown kolon och hur många sekunder som vi har kvar. Och antalet sekunder som är kvar, det är ju den som vi har i current time value. Sen ska vi vänta en sekund. Vi tänker lite senare på det där problemet. Och sen när vi har väntat en sekund så vill vi minska current timer value. Så vi tänker oss att vi hoppar in i den här funktionen. Initierar den här till 10 sekunder. Skriver ut thetimer.text är lika med countdown 10.
Så den här kommer börja med att innehålla texten countdown kolon 10. Sen ska vi vänta en sekund och sen minskar vi den här till 9. Och eftersom 9 är inte större än 0 eller lika med 0 så kommer vi att ytterligare göra det här en gång. Minska ner den till 8 och så vidare. När vi kommer ner till 0, då hoppar vi ur den här loopen. Då är inte längre det där villkoret sant, så då är vi klara. Men en sak återstår. Vänta en sekund. I Unity så finns det ett sätt som vi kan använda oss av för att vänta en tid. Det finns nämligen en funktion som heter Wait for Seconds. Den här Wait for Seconds-funktionen undrar hur många sekunder som vi ska vänta i, och det den gör, den här funktionen, det är att den helt enkelt gör ingenting under den tiden som vi har sagt den inte ska göra någonting. Vi skriver den här anropet lite speciellt. Vi säger yield return new och funktionen heter wait for seconds. Och hur många sekunder ska vi vänta? 1,0 sekunder eller 1,0f för att vara riktigt exakta. Så, funktionen current timer value, den kommer vi att hoppa in i och vi kommer att köra den här funktionen som skriver ut texten countdown och vad blir det? 9 på skärmen eller 10 blir det, countdown kolon 10 och sen så kommer vi att göra ingenting i en sekund. Och sen minskar vi timerns värde till 9 och så håller vi på så. Vad det lider så har vi minskat ner den här 10, 9, 8, 7 och så vidare. 3, 2, 1, 0 blir den till slut och då står det här uppe. 0 större än eller lika med 0. Det där stämmer ju inte. Då blir det där uttrycket falskt och vi är klara med loopen och då behöver vi göra någonting. När vi kommer hit så är alltså loopen är klar och timern har gått ut. Det vi kan göra då är att anropa någon funktion som vi kan tänkas kalla för game over exempelvis, som hanterar det som ska hända när timern har liksom klickat till för att den är slut. Den här game over-funktionen, den behöver inte göra så fantastiskt mycket saker. Vi tänker oss att game over-funktionen, den ska helt enkelt bara sluta allting. På samma sätt som vi här uppe skrev start coroutine för att starta igång exekveringen av det där. På samma sätt så finns det en stop coroutine som stannar det där. Så vi säger stop coroutine och det vi vill avsluta körningen av är ju våran funktion som vi kallar för countdown. Så på samma sätt som vi startar körningen av den här countdown-funktionen så stoppar vi körningen av countdown-funktionen. Och vi kan väl uppdatera texten och säga exempelvis the timer.text lika med times up. Sådär. Här har vi då en funktion, en timer, som använder sig av det här UI-elementet. Det är därför vi har med using UnityEngine.ui där. Vi skapar oss en referens till den här grafiska timern till vårt UI-element. Skapar ett par stycken variabler, total time som då innehåller hur lång tid vi totalt ska på oss, 10 står där, och en timer value som då säger hur lång tid är kvar så att säga. I startfunktionen så initierar vi totaltiden till 10 sekunder och säger att vi startar igång rutinen eller funktionen som heter countdown. Lite separat ifrån spelet, lite bredvid i spelet kan man säga, så startar vi igång funktionen countdown. Vi i princip skapar oss en ny tråd som exekverar ut, som spritter ut ifrån vårt spel här. Countdown-funktionen då börjar med att sätta timer value till 10 och så länge timer value är större än 0 så kommer vi att skriva ut nya timer value, vänta en sekund och minska värdet med en sekund. När vi har gjort det där så pass många gånger att timern är 0 anropar vi funktionen game over som helt enkelt ser till att
först och främst stoppa exekveringen av den här countdown-funktionen och sen skriva på timern att tiden är ute. Vi studsar med glada steg tillbaka till Unity och ser vad som händer. Vi trycker på play-knappen. Countdown colon. Här ser vi att tiden räknar ner. Jag kan spela mitt spel. Countdown timern kommer snart att nå noll och säga time's up. Nu gör vi inget sån här speciellt spännande i den här funktionen. Vi gör liksom inte så hemskt mycket mer än att helt enkelt bara stoppa exekveringen av våran countdown-funktion, våran coroutine, och sen säga time's up. Man skulle kunna tänka sig många andra saker. Vi kan pausa spelet, eller man kan dö, eller vi kan hoppa till nästa bana, eller vad som helst. Vi kan välja helt enkelt vad vi vill ska hända här. I det här fallet så enda som händer är att jag säger att timertexten är slut, men det finns såklart en eller två mer spännande grejer man skulle kunna tänkas göra i den där funktionen. På det här sättet så kan vi då göra en liten timer som räknar ner tiden som vi har på så att det klarar ett spel. Och som sagt, det finns ingenting som kan stressa en så bra som en timer, och det är ett jättelätt sätt att tweaka svårighetsgraden på ett spel, för då kan man då låta den här timern minska och kanske ha nya banor med tajtare tid och så vidare. Och det kan vara ett jättebra sätt att få ett spel att bli helt enkelt svårare på med tiden, så att säga. Det var ungefär det där jag hade tänkt att visa den här gången. Tack för mig!